Och just sentingen nu som vi skulle för igång vi, det är en iveskrift som är alltid vara så tutningamidjel och vara något som vi omgått blir och vi som vi behöver att ha bruk för att höra om till att vi är Guds sände på. Och att vara Guds sände på så är spurningen kanske kvar är ju det som är Guds sände på. Och Guds sände på det är öll Guds bønn. Det ständer i Matteus där vi läser här att och Jesus står fram och talar till Herre och säger att mer finns allt valt i himlen och gör. Och färre tog ut och gör öll folkaslöt och lärspenna mina. Det som han säger också här till är att vi ska färre ut alla stannar. Vi skulle också färre in till åkara egna nästa och till åkara nabingar. Och det är här som det kommer fram också det är vi att det är inte öll som skulle färra till Afrika eller till Asien och ärastande, men vi skulle vara Guds sände på här som vi är på det hemma till oss. Och det kanske är det som är torrt för oss att vara. Det är att vara Guds sände på hemma vid hus och hemma till familjerna. Och i år är det 30 år sedan vi får ut första färd som familj till Afrika. Och 30 år är en längt tid. Och vi fick till glädje att kunna vara här 12 år. Och till långt och det är det 18 år så vi kom åter från Afrika. Men jag har haft det glädje att jag kunde färdas åter till Afrika 18 år till att jag kom hem åter som fulltid trobor. Och det som är så fantastiskt, det är det att Gud han lägger oss hjärta för att vi skulle göra. Och det är imus från person till person för att han lägger oss hjärta. Nästa senaste tiden är jag blivit så upptagen av Romarbrevnen och kvar det ständer här att inte slir är fötter torra som bära glädje på. Och vi tar läsa det också i Jesaja kan han säga att så här är det hvor inte slir är jag fötlen och fötter fakna var boans och i kundgöra frien och bära glädje tøyende vår frelse och sier. Och det som vi tar finner på om det är att bära sig glädje på henne och vi skulle bruka åkara fötter och vi skulle bruka åkara händer. Det som är fantastiskt är att vi har hetta år för ut vi. Men det nyttar inte bara att ha hetta år. Tror att vi skulle läsa det, men vi skulle också ha det som en part av våra liv. Således att vi kunde bruka våra fötter och händer och föra ut och bo det här av imenskan hatt. Det är inte allt som skulle tala, och det vet vi då väl. Och vi hører ofta det, men det er ikke alt som skulle tale. Nei, det er ikke alt som skulle tale. Det er bedre det så løs. Men alt kunne gjøre akkurat. Og det her var vi så rydelig døme om i akkurat bibeløsene. At da han gikk rundt og kattlet i folk, så var det alt som han ville ha vi. Og Jesus han ville ha alt vi og i skæren som ber hese glede tog inte. Endeslige føtter torra som blir glede på. Det er noe som vi godt kunne ta og føle på. Og kanskje det ikke blir sånn jeg bo akkurat dette her, at endeslige føtter torra. Men jeg var til en utstilling til Sigrun Gunnarsdøtter. Og da jeg kom inn og jeg atelieret til henne dagen, ta var några som några andra örnde skulde till att jag ser en era mynd som hon har målat. Ta häck en mynd upp i hjörnan och jag ser viarna. Här så myndna mig ha. Då jag kom några som ut med hjärta det här att jag har suttit och läst dessa här verserna och jag har också just en tal om det här att inte slir fötter torra som bära glädje på. Och så kommer den här mynten som är ösne vill visa det kon för att det är som Sigrun
vil vi hesar myndene, som helt være så fantastiska gåa, og kunde ikke fære ut at det utan det at jeg hesa finner kjøpt disse myndene. Tog at det er så tøtninga mye for meg og for okkon at Guds år og det som God vil okkon kommer til okkon tjøkken så imes mennesker og på så imiska matar. Og for eksempel til vi målningen, til øyne en måte som God brukar til at tåsa vi okkene på, og øyne at boa båskapen. Og er en målning som jeg gjerne vil vise til kom. Og hese målningen her er einfalder, men jeg tenkte, bøyna veien her vi, ja, her er vantjer av føttene. Og det er så løs da vi færre hese ørendene. Vi er så lagt vi å sette okken atter og si, nei, jeg kan ikke fære. Du er orst ikke, jeg do ikke, jeg kan ikke. Men her illustrerer sikkert noe som er fantastisk til det, at til noen vantjer, så løs at de viser også, at det er ikke jeg som skal fære, det er ikke du som skal fære øssemøll, men det er God som fører vi okken. Og disse vantjene, viser seg også en symbol på det, at hvis det er god vi, og til det som God vil ha å kunne gjøre, så får vi ta kraftene som vi tar bruk for, så får vi det det som vi skulle bære, hvor er. Den illustrationen jeg hadde hun så fantastisk. Og her viser det også til en jenta som forrenner dommen etter, og så er det en båter her, og da det er kunster, så skal jeg ikke utlegge til således hva det er, men jeg får nægge på sjur, og du som hikker i kveld, også får nægge på sjur i sånne myndene. Og setter det ganske hjertet, at således er god, altså at han setter vantjer her, således at det er han som er han som gjør akkurat det styrke som skal til. Jeg hadde det så fantastisk å gå illustrasjon, nemlig av sånne bibelversene, så vi ganske ofte har hørt. Ofte. Men han kan ganske huske om, hva er det for noe? Eller, jeg har ofte hukset, intenslige føtetører, og jeg har ikke lukket som kunne tidsda til min at dette har noe vi med å gjøre, så er det ganske, jeg synes Benji for nå er du for stor året om du sjølva, og kanskje på tamma at jeg ser til meg sinter atter, men henne her virkelige mynden virkelig gjør det til at jeg tenkte, ja, hatte det. Da vi færer vi boven fra God, så må vi minnes til det, at det ikke er som færer, men det er God som sendte meg, og han vil trakke veien for meg, og han vil gjøre meg det styrke som skal til for å kunne fære. En den hese målningen som vi akkurat har sett, han så finner ikke et godt plass hjemme til meg, og hjemme til okken, i familien til okken, og det er i køkenen, av vekkenen og køkenen, således at det blir en anmenning kvann det at styrken, hun kommer fra Herren. Og det er en god anmenning at heva, at vi kunne fære sted, så det er ikke okker egnet med vi fære sted. Vi kjenner det ødela, vi har nekvar omberinger til vi skulle fære. Men da vi vet at det bøyene som vi skulle bære, det er ikke okkara, det er God som sender okkon, så er det en helt annen måte å fære gang vi gjør en stein på oss. Jeg sier Johan at det 30 år siden vi var utfyst for som tro på det, og det er noen dømer om det arbeid som vi har gjort der ute, tror jeg at vi og i det standa ut i støve, eller er stand ut i støve, om Ebola, som vi kjenner så vel i det, så har vi steg i luknande støve, og det er og i 1.5 til AIDS kom, for eksempel. Og da var vi i Botswana, og Botswana var et av de landene som var ytterligere rakt av AIDS. Og jeg stod også i kvinnelige arbeidene til tidspunktet, og var byen om å komme fra kyrkene i Østene, at arbeidet mer av AIDS. Men vi visste helt ikke hvordan vi skulle gjøre det. Og det var rett tørt for å gjøre noe. Tog at alt var utrolig bensjen, tog at vi visste helt ikke hvordan det smittet er.
Og vi ville heller ikke ha noe vi AIDS-folk, eller AIDS-patienter å gjøre. Og folk i Afrika utrolig bensjen det kommer en sjuka. Og vi skal minnes til det at da vi snakker om andre verden og det som vi ikke sutja, så ganske akkara i Vesterheimen, ganske 20% akkara løyve. Og kanskje ikke være minne enn det andre verden, men til afrikanere, her de ganske 40%. Så det utrolig viktig at vi andaliga fer inn i Østen og hittar hva det til at folk begynte affæra til imiska laktnar av imiskons lä, som vi kallar det ofta heksadoktorer. Og det fikk ikke noe hjelp herfra. Og vi i kyrkjene, eller vi i kvinner, får så i gang vi at vi møttes innenfor vikna, men vi får så i gang vi at snakke om hvordan vi kunne gjøre komme vujer. Og her var det således at jeg begynte også å undervise sinter om hvordan vi gjør noen Guds år som kunne fære ut, og hvordan vi kunne fære og hjelpe som folk kunne på en eller annen måte. Og det ble så til det at vi får om man har sjukhuse og vidtjøvelse følgene som heter AIDS, men vi får i Østen rundt om og til bygdene og heim til det jeg vidtjøvelse det. Så det viste seg at han ikke kom heim til det jeg vidtjøvelse det. Så jeg folk på benchen, og på hendene maten så var vi i Østen tar føttene som fører ut til disse følgene. Og dette arbeidet til vokser, men det ser ikke ut av nøkron. Og det skal vi alltid minnes til, at det ikke det store som Gud byr oss om, men det god sikna til. Det lytte som vi gjør, så blir det størst. Og da leser vi det også om, at da Jesus møter 5000 menn. Altså, det var ikke så nekv, altså, det var fisker og noe brei, altså, det var ikke, men god sikna i det, så at det ble så nekv. Og det var det også for seg, begge for seg kvinnerne og i kyrkene og i Botswana som fører ut. Det var ikke så nekv til det fører, men god sikna i det arbeidet, og sikna i det her, og de folkene som det kommer til, således at dette arbeid det vaks mer og mer, således at Guds år fikk høve til at komme inn i sine heimene, og det ble så atter et størst arbeid som og en stor sikning for disse familiene. Vi har sånn en tendens til å som hytte til luftleden og hatt ikke på seg. Og helst da vi får ganske lagt også hjertet, så sier nei, jeg kan ikke. Det er bare altså, lite prik vi først vi mestrer. Hvis vi for eksempel bøn, så kanskje vi vil begynne om å gjøre akkurat sprikker, og sier nei, det er ikke til. Eller vi sier, vi skulle føre til ankeren, eller anker kommer hoven av oss, og vi sier, nei, jeg kan ikke føre. Men hvis vi lukker som sier, jo, det akkurat her å føre sted, så viser det ofte at det akkurat, og det noe som Gud har lagt oss hjertet som vi skulle gjøre. Og ta kjemen og sikningen. Men det som så, vi høyler i andan som løyer oss, det at han ikke alltid så skjønsker, eller han heller ikke alltid så man hører han ikke alltid så vel. Men vi blir nødt til å fære inn i okkara hva skal vi si, løgnerom, eller vi kan fære okkara bønerom, eller være frie. For jeg kunne være sammen med Jesus, så at han får høve til liksom, å snakke vi okkon. For det som øyne vi bøn, det at vi snakker nek, men at vi tårer å være de som øyne lurer etter hva det som Gud vil okkon. Og så det så oppgavene her. Så jeg vil lese det øyne i akkurat Bibel, at vi skulle fære av sted, men det sender øyne at vi fære i oppgaver som så rettelagt for oss. Det det som Guds år sier. Men ombøringene nekvar, og vi leser øyne om ombøringene i Bibelene. Jeg for unger dusjatala. Og vi kjenner ombøringene av imenskens læ. Jeg var gifter, og det kan ikke fære. Jeg akkurat kjøpt gjør, jeg kan ikke. Jeg har noe nei det skal fære til. Og så alle ombøringene, og vi tar ganske
Närkar som mera moderna gör det, omberingar. Alla möjliga moderna omberingar. Och vi talte oss att det är en sjåfylse att vi inte behövast att affära ganska till att vi må ta och ta och ta. Och vi skulle ganska och det som nästan alla omberingar det goda och vi kunde inte se emot det alltså ja, vi skulle vi botten till för exempel till utdraft och vi skulle köra här och här. Vi kunde inte jag kan inte se något det ska inte göra till att omberingarna goda nog. Men vi må bara lägga oss ner hjärta och finna vad kunde vi göra för god alltså. Hvordan bruker jeg mine tog her? Vi skulle komme et litt sintere inn at god bruker oss i sin arbeid. Og jeg var inne i at her vi, hvordan vi i Afrika hette det her vi AIDS, og hvordan kvinnerne fører ut, og i det stendet så er størst senter her nere, som teker seg av AIDS, patienten och det blev störst arbetsplats för fler. Då började bara vid det helt små att bönen och det var några folk som fick kattel till affärer. Och så där så växte och så är det så god sikna arbete och det han som har lagt av hjärtat till människorna vara vi i sin arbete. Och just det att ge vad de till fortsättning som ska till för att kunna vara vi. Och det så snackar vi då just nu om i båla. Och det är akkurat det samma som jag upplever det i stand till att när vi snackar om AIDS så dör ju otroligt mycket folk. Och det är det samma som händer i det och i Liberia. Det dör ju otroligt mycket folk. Och nejen är fantastiska stor. Alltså man kan säga omynda sig det. Och den ökten som det är. Och den ökten som det är att stanna i en slukon landet och man släpper anka ved. Akkurat nu är det så läs att det skulle vara inne i husen att man klockan 9 kväll till klockan 6 på morgonen. Och det är nog ett av det ringaste man kan göra vid folk här tror jag att husen är så pickalite och det brukar det bara sova i och nu skulle det uppehålla sig inne i en kanske bara en rum vid 20 folk. Och det här Österrike politinen och här nere i Liberia att få sig fullständigt till att listra till orten som det här var. Av barnen med Jakob var det också så läs att barnen hade ringt vi att det inte slapp ut. Och det hade också ringt vi att det inte släpper skola. Det släpper det inte skolan är stångt där. Så att det som hände inne i barnhemmen det var det att det var det som var blev snacka om. Folk dör runt om och så var det Ebola. Och för kan jag så göra eller vad kan vi så göra? Och det som är halt är otroligt spännande det är också till affär bön och spela god alltså vad kan göras och just här. Och det som heter här har så resulterar i det att förra folk har vi till att hjälpa oss till att jag sent mer pengar ner till Badnheim så att de börjar att ha en skola inne i Badnheim finns böcker och allt det som hör till här. Allt startfältsna som är här och det stora barnen i Östern som gänga hackre skola, de undervisar. Och det som återmeldingar som vi får nerifrån nu till att detta hemma som och på några dagar eller några veckor virkelig att det bara så att det visste inte vad det skulle att det är vidare kunna hjälpa hända maten. Det är just det att Badnheim blivit till en starkare gott att vara, kan det stolt att vara och glädjen är kommit in att. Och det är att det att god visar och några mat att göra någonting annorlunda på att vi skulle inte det händer i faun men det blir till att vara vojer. Det blir till att hjälpa men vi kunde inte hjälpa ötlon men vi kunde hjälpa någon. Och då är det så otroligt viktigt att vi allt kvar ser. Här var en uppgåva. Då han säger det att det sände till ötlas det. Allt Guds bud har finns en uppgåva. Att göra akkurat.
Og som vi började vi, at alt skulle ikke til Afrika nøy, men vi skulle alt være en parster av tog som Det de som får av sted, og her ute, men det kunne ikke være her og gjøre et arbeid uten til at vi her, og også babyer for dem, og på ære mater sammen med dem, fortsatt også. Og også til at, som jeg begynner også vi, at det er også her hjemme som vi kunne huske om. Men akkurat nå det ganske, det som opptidsen av, det Ebola og i Liberia, som hva kunne vi som godsbøten også gjøre. Jeg har selv at det utrolig spennende at jeg synes ikke så godt løyer dere av så imiske mater, og for jeg folk kjent for at jeg vil en pastor av hvis ni arbeider noen, og det ikke alt som vi synes så vel. Det ikke alt som kommer fram i fjellmidlene, og det ikke alt som blir alltså det så nek som sitter rundt om i förrjon och gör ett arbete nek vad folk där händer och vi vet inte om det men det är fantastisk arbete som ligger utanför och det är fantastisk kraft som ligger utanför de folk av handen och det är något som också ligger mer i hjärtat också att lyckas man ta det fram alltså att det är några folk som vi söker om att som stannar fram men så det några som ångkant, vi vet inte om det. Och så är det värt oss nu i Bibeln. Det är värt han Antjan som kom, eller han kona som kom, och hon lejer näka och i tempelkistna. Det sa inte utan ekvån, men hon lejer det som något. Och då blev hon tidsen vi oss i Bibeln. Det handlar inte om att det är fantastiska, men det var det att hon har ett hjärta till. Hon ville vara en pastor av och en fällskap. Hon ville vara en pastor av. Hon ville geva det som hon kunde geva. Och det det handlar om att man vet att vi vill vara en pastor av och vi släpper vara en pastor av. Vi skulle också lova kvar nörna vara en pastor av och en större fällskap och en större önd. Och sucha det som god till lagt kvar enstaka hjärta och så upphäver jag det och tackar för det. Och så var jag Linden i morgonen och jag tänkte ut alltså så där jag var Leo Linden nu ringde jag folk till mig och så ringde en kona isne och då spyrde jag hur man kan göra och det är så fantastiskt att veta att det sitter folk runt om i stoven och förrjon och det vill jag gärna vara vi och jag tyckte att det är så god som lägger och en ödlen till hjärsta av en pastor av. Vi kunde inte överbevisa på någon annan vad vi skulle göra. Men det är god som kan överbevisa. Det är hela jante som kommer in och överbevisa oss om vad det är som vi skulle göra. Jag har så hot till lösningen att ta fram lösningen till vi kvinnor som sitter runt och färja landet och göra otroliga kantaligt arbete. Ja, öll möjlighetsla. Och akkurat nu huxar jag oss nek med sjömanskvinneringarna som sitter runt om och binda och sända jolapackar av sted. Och att siktning till hever. Det ser snäck ut att en liten patch vill packa över och vi har en håsen och några anna och så en liten halsan. Men vi vet det och vi hör det oss när sjömännen kommer efter och har finnit så packarna. Kvart tutning det har haft för på en enstakan och en särlig hatt. Och då är det viktigt att jag vet inte alltid huxa om det störst, eller jag vet huxa om nytta heter näka, eller vi ser något heter inte passe. Och så ganska östne i vi söker det som och very just. Att han den här dagen i Linden där en kona ringte så säger hon ja men jag har näka som jag kunde huxa mer att de kunde till vi till Afrika eller sält och finns några pengar för det så att det som vi gör oss på pastor och det här blir ju så jävla glad för det. Det är så just så kvinnor som sitter och binda och geva att vi tar och jag kan gott nämna namn till att det är flera som färdas där.
till Ukraina, till Polen, och bussarna färdas där vid Klävon och vid öllum mövljum som kvinnor har sitt i görst i förrjun. Det är fantastiskt att det är bussarna färdas där. Det är ett sådant arbete som vi slett inte kunna öjmynda okkom. Allt det som vi inte har sett och hört någon om det. Hva stora sikning det är för de familjer som blir en parser av sån här på långt armen och tja föringen som sitter här hemma och bygga och göra något för dessa människorna. Jag har visa något av det som är för så illustrenter till dessa konna och så har hon sitter i bonte forskjelliga sockar och ett här är något som hon sitter och binder och gever till och så också just att det är spärra bonte men jag tycker den här några så konna som sitter binda ta bia och sitter och huxa om vad kan för baden kanske för ojena sorten här eller kvar för här så sockarna ända ganska en helt ören land i en förrjun och självt om det inte förrjun och onkel shape där så vet man att det är bonte vid en hjärta några särliga på en särliga mata. Jag var så hotla att fortälla en lilla söve om som jag hörde ena för om ett här via binda. Det var han där sövan från Danmark och hon son. Det handlar om en liten drong som kom av en stone. Då att mamman var dig. Och en sån liten dronkren han var en hemmabonnar trött. Och han ville inte ur så trött. Och han har trött hon var blivit för liten och räntorna var komna upp och det längt upp och starkt sätter vi igen att du var nöjd till att få den här trött. Och han ville inte. Så inte jag så säger en voice, det var en voice kona så var det så säger hon igen, "Vad du kvärt? Jag vet väl. Att mamma tog det bonde så tröttna." Och hon är bonde så tröttna så är hon bonde atlantan kärlek som hon har till toin och så tröttna. Men vad ska vi för att göra? Vi för att köra så trött inramma så köra in ramma och så får vi det hanche så tröttna in i den ramman och piv sången så där i kameran. Så då alla den ska häva så tröttna. Ta hon har sagt det vid dronken, tack jag dronkren. Lukka som efter och för utröttna. Och det som är det är inte bara att det heter bonde, men det här är bonde vid kärlöga och det är bonde vid bön och bonde i ösna vi tankarna om och ganska fantasier om hver ändar det är. Och det är fantastiskt. Och det är så viktigt att det här kommer vi i ösna att det är inte bara något som vi gör, men att det är just kärlöga och det är just vi tog och hittar att det är onkel som får glädje av det. Och det är fantastiskt störst. Och stort arbete, det är sikna god. God sikna det. Och det må vi minnas till och häva det vi och kunna att god siknar och det arbete som vi gör för han. Tar vi läser Bibeln så läser vi det ganska omater och vi tar sangbok och vi synger ofta det som sanger omater. Men så ångte så stäcker vi det av i åkers vers som vi ångar det lukka som ett giv en tanka och så knapplega så blir det här verset ganska snäcka särligt. Och det hände nämligen för mig nu en dag ta det sangren som nummer 330 och jag har mission sankbøkene som øyder utgjør og det ja atla tøy hin samme Jesus er. Og i sista versen synes jeg vi så leis God bøyde sine gaver ut til de som heva trygg. Så Jesu navn dord og høyur fær. Da fær hin gjæra bunna tryggven, løyv og iverflå, til Jesus er i åren om nær.
God bøyde sina gaver ut til de som har trygg. Og det nok så alvorligt. Tog at jeg tenkte, jeg heter motsøkning til Guds år, eller hva det, men det det ikke. Tog at hvis jeg får en gave, men hvis jeg ikke trygg på at henne gaven nækka, så gjør jeg helst ikke bruk av henne. Men så får jeg helst at sikningene skal til. Og tog det så viktig at det en gave som vi tar, at vi brukarna vi trygg på at det at trygg på at det nytter. Og så det hva det for gaver som jeg snakker om? Ja, gaver som for eksempel til å male, som den gaven her, og Sigrun for en gang, og Sigrun vet ikke da hun sitter og maler, hvor fer glede av oss ned. Hon visste ikke hun maler, ja, nå får øynene komme inn her og stande i horene, jeg skal ha hant av målningen, og ingen annen skal leve han, jeg skal leve. Det visste hun ikke av æren. Henne kona som sitter bundet til, hun visste ikke av tog i æren at jeg for å komme lintene, og så fikk hun til at hatt skal hun heve. Det visste man ikke av æren. Etla til at de som finnes til gavene, at du synja, at de synja, og så det andre folk som knapplige høyre det, og så får bli glede. Vi vet at det ikke er det, men vi må fære ut og på at de lyfter av god vil være vi og at det han som sikner til gavene som vi tar, og har trygg på at så løs for å være. Tror at det som vi Guds ryddes arbeid, det at trygg til trøst og i tog så våna verer og sannføring om det loter som ikke suttja. Altså vi suttja der ikke, og tog må trygg til for å kunne fære sted. Og det forvirring, talte jeg ofte, tog at alle dine det nu godt nok. Onkel annar do nek bedre, eller gå og bi henne, eller han helter, og så fører vi forskjellige ombering. Vi hadde så jævla stolt til å suttje atterne, helst jeg har haft noen ombering, og hadde jeg lukket ikke, men så lukket jeg, ok, let meg bare gjøre det. Og så suttje hva hender. Så hender akkurat som oftast også ordentlig godt. Det vi trygg for på at jo, det en god sak. Vi må føre utvisning. Bare til at jeg kom vi for eksempel vi i ABC, for nå skjer jeg en sjøen. Jeg sier ja, og så ja, let meg bare, jeg har vært Liberia i Vojta, så jeg skal bare være nevnten, jeg skal ikke gjøre. Og det klarer jeg fint. Jeg har vært nevnten, og så jeg kjenner Liberia i Vojta, så noenlunde hva det men at jeg skulle gjøre til urslitt som det givet det, at jeg finner høve til at vi så nek atter i Liberia, og i det vi har Battenheimer ute, og i det stand som løyer for verskattene ute. Det fantastisk. Men jeg finner videre til at på en av veien skjer en sjøen, hette i Tann-Atlan som jeg har sett det nå, så har jeg sagt nei på en av veien. Nei, det blir stilt, at jeg har så noe annet, at det måtte bli noe annet. Og så les arbeid god spekler vi også. Ordentlig spekler, det en bøn, og så hvis vi tårer at vi stilt, og lette god tåse vi også, så vet jeg snakke mer i også, og så det så les arbeid god vi også, på en underfull måte. Og det ikke farlig å fære bøn. At det ikke farlig å sette seg ved Jesu føtter og lusta. Noe som Maria gjør det, hun sier sette seg ved Jesu føtter og lusta. Tog, at det kan være at han sier noe vi åkken som vi ikke damer så vel at høre. Eller han ber åkken om å gjøre en oppgave som vi ikke damer så vel at gjøre kanskje. Eller for å ta togene til fra entreprenøren. Men det fantastisk at hvis vi tårer det og gjør det, så gjør vi det sikning hvis det kommer fra god i altså. Til det som østene. At det skal ikke bare være hva som helst, men vi vet at kommer det fra god, så det en sikning som kommer vi. Ikke en suksess. Det er noe helt annet. Det en sikning som kommer vi.
Og en djup frier, øysene ta ut til nek sorg. Det nu, da jeg snakker om at det var AIDS i 1950 og nek døy. Altså, jeg opplevde det at jeg fikk en større sikning ut i arbeidet, men det var sannelig nek sorg, og det var ikke suksess. Men det var en sikning ut i å kunne være pastor av. Og så er det øysene det som hender nå i Liberia. Jeg føler meg fullstendig hjelpeløsende, og jeg føler at det som vi gjør nå, at jeg sender penger ut, og vi snakker vidt det daglige, det er ikke suksess, og jeg føler det ofte reallig tungt, men jeg føler en djup fri og en sikning fra Gud til det som vi gjør. Og jeg får attermeldinger og øsner utifra, hvordan glede de er, og hvordan de bier for åkken her øsne. De har sundagsskola, og de har møte, og bøttene i øsne. De bier øsne for åkken. Således at vi kunne få øsne lagt av hjertet av bier for tøymon. Det har vi har bruk for hverandre. Og det er det som er så fantastisk, at Gud bøyde sine gaver ut til de som har vært skikv. Så Jesu navnet dord og høyer fær. Da fær hin gjæra bunnet skikven løyve i flå. Så det er han gjæra bunnet skikven som får løyve i flå. Så Jesus er i åren til nær. Hette er Guds år som vi gengar i, men til dagligt og i akkurat gjerans deg, da er det bare jeg og to som kunne være ta livande i året, og vi kunne vise det i akkurat vi akkurat handen og foten og akkurat løyve. Kunne vi åpne bøyblene for mennesker. Og det er en arbeid, og det må jeg si, at det er vi ofte rævlig etla. Og det er det som er det ringaste. Det er å være en bøybel for andre. Og det er en stor arbeid, og det er livet vi så omgatt opp til, men det er ikke det som man bryr oss om. Han sier ikke vi skulle leve opp til det. Han sier at vi skulle gjøre det, og han vil sikne oss, og han vil sikne arbeidet. Og så er det også det som vi tar og finner vi oss, at han vil være vi oss alle det er, alt vil være aldri enda. Han leder oss ikke for ut ønsemøtt, men han kommer vi oss. Så det er de bøyene som vi tar, at han skal være vi oss alle det er, alt vil være aldri enda. Jeg har nærkere ferien fysisk sted fra førjen av, jeg er ferien hjemme fra Afrika av, og nærkere ferien er ikke kommet til min, og så giver mer et år. Og det som jeg har alltid vært så, altså, jeg var ikke hjertet nærmende, eller nærkere som jeg taler nek til min, det er at nærkere ferien at jeg har opplevd det som jeg har steg og i svaraste støve til å tenke noen avgjører. Ta har dette året til Jesaja 5. Kan han si såleis i vers 12. Ja, vi glede skulle de fære sted, og i frie være fyllt av ved, undan tikkun skjera fjøtl og hetjar og fakna var råp, öll marsnaren av trø klappa lov i lekva. Og det er også nett her vi at få noen år vi også når vennen, vi glede skulle til fære sted. Da man fære sted, så leder man alltid akkurat etter. Og det som man leder etter, det kan være så nekv imes som man leder etter, som gjør det ikke sverst om man skal fære. Men vi først så er det såleis, ja. Det er såleis at man sier farvel ved noe, så sier man gå det ved noe annet. Og så har vi det her, ja, vi glede skulle til fære sted, og i frie være fyllt av det. Da kommer dette for god, og dette god som atler det her, så får vi den frien. Men vi får ikke denne frien av fære, før vi fære. Altså, vi skulle stå ut og fære av sted for å få denne frien. Altså, så langt som vi sitter, lykkes som, vi sikrer selv noen og sier, jeg skal fære eller skal ikke fære. Så hender det ikke. Jeg skal røyse meg og fære.
Och så jag, okej. Men det kan vara att det är en skoj avgifter. Ja, men så är det. Så må vi ta det härifrån. Men det är inte, alltså, vi får inte det som vi har bruk för vi färdas det. Och det är lyfte som vi tar oss. Att det är ett skick vi skulle färdas det. Och det är inte det stora. Jag blev vi att se det här, att det är inte det stora att låta in. Det säger, ja, men vi tog inte det här. Alltså. Men det är inte det stora. Jag har ju en träskor hängande upp i lampa som jag fick från en da jag var 20 år gammal som var motto i skolan och som jag gick till diakonskolan. Och jag nämnde ofta för men det ligger man så hjärta säga att det är små ting, troskap i små ting är en stor ting. Så det är små tingene och att vara trygg för det små till det som är och så kommer vi sätta i det stora. Men det är det små som allt börjar. Jag har nämnt några östne tar i vitvärde och tar i Eidsvär i Sydafrika eller där vi var i Botswana så månen mellan afrikanare och så okon och vi hade så vi åkara missionssällskap gör en avtal om att hvis vi kom så fyra vi skulle vi dö i Afrika så blev vi bränt. Så kom vi hem med en urna. Ta i afrikanerna hörde det och då så jävla folk som dog av AIDS och allt var bänge för att dödja och det var en något som vi tog upp och i mitten och där vi satt och snacka om det här vi har dödja av AIDS. Tog jag att flera av mina arbetsfällor var död. Och flera av de kvinnor som vi snackade om som var vi i arbetet i kyrkan, där död av AIDS. Och det hela det var så förfärligt att det skulle brännas att här måste inte hända alltså och det är något som afrikaner också blev bänge för till hvis det skulle brännas. Och så igår så snackade jag vid Liberia och det blev sagt för exempel där vi Ebola som nu är och vi tar se BBC och så lojne lite runt om och götten och de får ikke grive de ordentlige nye alle stener til folk. De vil ikke hava grøvner, så håpgrøvner være lagt der inn og ta øke som de bygger. Og de er også bensje for det at Ebola kan skal føre smitta og også kommer i undergrunnsvattnet. Så det er forskjellige saker som gjør at folk blir bensje for snir. Men så säger snir Abraham som snackar vid Jerskal så säger man vad kvar till att det ringaste som är akkurat nu och som folk är ordla bänge för det är nu börjar det bränna lujorna. Och det är färden till intar i Monrovia och de har så tänt sigen att det bränna lujorna. Så det är färden lukas som internet har så lovat dem att komma här till att bränna lujorna. Och det är att något som är hörs till tajmon och som de att blev otroliga bänge för att det skulle brännas. Och det vilja det helt inte. Och så är det alla vägen i köknen där vi snackar oss nu om Afrika och Östa och vara vi i arbetet och så färra vi in oss som godsböten och hjälpa tajmon i köknen där Östan och undervisa tajmon och hjälpa tajmon och fortälja dem fra att god östen här att det vi brännas att vi skulle vakna upp att det alltså då jag vet här var en fyrstidning om alltså där vi dödja alltså skulle vi rusa upp att grövna här som det är och då är det så otroligt viktigt att det är östen att vi som godsböten och som tror på östen är det städer här som nejen är att vi östen här hjälper dem att skilja det här vi att om vi bränner så är god så stor och där vi rusar upp att vi får ett nytt likam och till anden så för hem till god och det är att det här alla tunna näka ta stöv till som godsböten godsvid hjälpa öron folkon och hjälpa tajmen till att kvann ena så där har jag bara några nutchar
trobelagar som de ber meg om hjelp til, og jeg tar støv til, hvordan de skulle forholde seg. Nu tar vi Ebola, og de en gerande stav. Og det kan være utrolig ringt, og det kan ofta lamma meg fullstendig, jeg tror at jeg ikke vet, men jeg vet at jeg skal ikke, det ikke jeg, men det god som man gjør med den visdom som skal til, for jeg kunne være vi ute i arbeidet nøyestene. Og teka til oppgavene som kommer. Og jeg har ikke svære på alt, og det også ok. Men det kan være det som gjør at ångtu så føler man seg ordentlig tøtningarlesan, men at denne vita til at Gud her, og han vitt av dem, og han vil også hjelpe dem med jøkkene til som det Vi har lukket som man nevnet her, vi inne i deia og opprøsende østene, og vi Guds år i østene. Hva det menneskene stand og som i bensjen, og hvordan hjelper man dem å gjøre. Men så det at hva kunne vi så gjøre, at vi så ikke daglig og i sjønvarspe om nei og elendighet, og det alle stedene hver det så nei og elendighet. Og hver det utrolig nek bruk for jokken, og høydene nekvar. Men det som jeg vil bygge på om, og det å bygge for arbeid. Bygge for arbeid som vi gjør, bygge for de folkene som standa i arbeid. Og personlig vil jeg også ønske at det vil bygge for mer ut i arbeid som jeg stand i. Og bygge for tog som vi alltså det kan alltid bias, alltså det kan alltid bias, och vi kan alltid bia om bön, men det visar sig ofta och man tar egna barm själv att han gott vill säga jag ska bia, men det är redan kött i glömda. Han så blir inte lika väl. Och det tror jag gott att vara ärlig om tror jag att det är nämligen så nekva bia om och till så nek alla stannar. Men allikevel att bya, tror jag att det visar sig också att vi bya för konkreta ting och bya för arbetet. Så arbetar god vi och lägger oss också i hjärta. Alltså en särskild kärlek kanske till oss till böner som vi bya. Och det jag tycker vi är det som ger undervisst. Jag höjde i anden, han lägger oss det här hjärta så att det växer en glädje och en nej i våra hjärta för en sån imsko uppgåvan som att göra för de imsko människorna som stannar i arbetet och så ger vi oss en fantasi och orreje till att stanna mer fram. Det är fantastiskt hur bönen är sån en mittel sån till att geva kontakter som vi tar törva och inte bara geva okkom men att också utrusta okkom till att affära till det uppgifter som är och att så tänk mat att hjälpa på till inte som säger att det ska bara gevas pengar till det men man kan göra tilltag. En kona kom till mig innan det så säger hon det är hårt att jag kan gott också med just och kan inte göra en lopp på marknaden kan inte göra och så ju det är väl till alltså det kommer bara för gång det gör och för och tror att det är ösne där man gör något särskilt vi handen eller man gör något vi foten och hjälper det tar det maktaslösa väck i New York det är vi inte kunna. Det är fantastiskt att det ger oss mer orrej. Mer vi gör, mer orrej får vi. Och det är det som Guds år och säger vi också. Som du styrker, som det är du ner ska du styrka den vara. Jag vill ge vad det här som du har bruk för det. Och han lovar att ska vara vittar alla dagar efter vi aldrig ända. Och så vill jag höjta folk om mest av Atlant det är vi. Lägger det arbete som vi görst i Guds rikes vingar, i Guds händer. Bäge det som vi gjort här hemma, det som vi gjort ombord akkurat skipon, akkurat fiskeskipon, och så det som vi gjort runt om i hemmen. Och akkurat tjau så riktigt väl sikna, och vi har ju otroliga nek
folk som ferdig ut og bo av Guds år. At vi rykelig og velsignet jo alt. Og vi har mer nok til at østene er kunne gjøre videre. Og til det som fantastisk vi rysdom, til det vi får det til at vi kunne dele det vi ånder. Noe som vi kunne dele Guds år vi ånder, så kunne vi også dele det gav som vi finner vi ånder. Og til det som jeg vil enda vi og takke for det, at det bare Gud som kan arbeide i økken, og det bare Gud som gjør vekst. Og det hans ære alt det som vi gjørst.